2, 3. Hej hej och välkomna tillbaka ska ni vara till ett helt nytt avsnitt Lego Harry Potter och 5-7 på min kanal. Och idag fortsätter vi då där vi avslutade sist gång på min kanal. Och är det så vi ska göra eller? Ja, ingen aning faktiskt. Vänta. Fan var det så va? Ja, tydligen. Okej, vi ska upp här då. Okej, det är... Det var tydligen så vi ville göra. Underbart. Yes, och... Då ska vi alltså... Och nu då? Ska vi ut härifrån trots? Yes, det skulle vi. Bra. Så. Så, vi får se hur långt vi kör idag då. Det när jag sitter och spelar in det så är det lite... kris. Bortom, ja, vad man nu ska säga, med då tid. Då jag ska iväg. Nej. Okej, ska vi in här så. Jävligt springer den här stackars trappen i alla fall. Så. Vi behöver alltså... Där var han. Och den ska vi lägga där. Den. Vänta, om man... Är du tillräckligt? Nej. Lean face. Vad slängde du åt mig? En. Ingen aning. Oj. Vad har vi här? Vänta. Där va? Ah, vänta. Vi behöver glasögonen.
Då var det. Ja. Tada. Har vi den i alla fall. Nu ska vi ha någon. Så. Tada. Oj. Vi blir okej. Okej, där har vi den. Skitbra. Den. Jag har inte direkt något minne vad som var vi avslutade sist gång då, vad som hände. Här nu.
Oj, vänta, om vi byter till... Nähä, vilken hade vi sist? Det var den, va? Vänta, det här kanske vi ska ha den. Ja, oj, sorry. Nu. Ja. Vänta, om man då tar... Så var jag. Okej. Och sen då... vad har vi rått? Ja. Och sen... Så. Då hamnade jag där, okej. Okej. Nu. Det var det. Vänta, fint. Oj. Blå, blå, blå. Vad har vi då? Så. Och sen. Ska vi se, orange. Vad har vi då? Där. Oj. Så. Orange. Så. Och sen då lila av. Så är jag. Hej. Inte att jag fattade ett smack, men... Ja. Så. Så då. Men nani. Nu är det faktiskt som så att det är slut för idag. Och så fortsätter vi då här nästa gång. Men så nu är det faktiskt slut för idag. Men glöm inte bort tumme upp, klippet, kommentera. Prenumerera så ses vi imorgon i något helt annat på min kanal. Så ni får alltså bara slag. Ära. Mm. Vad är ett jäkla liv på dig. Tack. Okej, okay, vi ska ha vatten.
den här tullen. Okej. Okay.